Så, hej och hjärtligt välkomna mina köttbullar till en ny YouTube-video. Jag ska vara inga köttbullar. Hej och välkomna till en YouTube-video. Hur mår ni? Jag mår jättebra. Och idag så ska vi testa penisstiftet. Och ni kommer säkert tänka, what the fuck Fredrik? What penisstift? Jo, nu ska jag berätta. Jag brukar inne på eBay ibland och bara spåra. Och sen så kom jag över någonting som skulle alltså, som var ett läppstift. Men det är inte bara vilket läppstift som helst. Alltså det ska se ut som en penis. Och det är från märket Stan Charmois lipstick i färgen 04. Och jag har inte testat den här någon gång. Jag har ju bara visat den när jag köpte på eBay, som ni kan se här. Eller här, jag ser inte riktigt vad. Och som ni kan se så ser det verkligen ut som ett läppstift. Som är som ett snopp. Det är inte kul. I en typ röd färg-ish skulle jag säga, så att det ska vi testa nu. Jag ska bara ta med mina läppar som jag har just nu, så hörs väldigt strax. För jag blir lite... Nej, alltså jag blir lite så här. Om det kommer vara lätt att applicera med den eftersom att den är formad som den är. Men alltså vi testar. Den är väldigt så här mjuk, fin, krämig känsla. Och... Nej. Och så det är ju ganska nice. Alltså, jag tycker att konsistensen och sådär är lite mjuk och... Men... Färgen tycker jag också är jättefin, men som den sidan så det är väldigt svårt att hålla sig innanför, så alltså den är formad som ett ollonhuvud, alltså hur lätt är det att få den, alltså man vill ju ha den här vanliga formen, inte ett jävla ollon, så att den är lite nj. Men alltså färgen och konsistensen är bara, och då ska vi testa om den är kyssäker, vilken den inte alltså, det är alltså det här vilken för att så alltså den här sak som verkligen kyssar, ni ser alltså den är jättefin färg, jättefin formula och den har verkligen fin, alltså det var typ en av de finaste röda färgerna jag sett på ett läppstift. Eller säger man snoppstift? Ja, det var kinesiskt snoppstiftet jag har sett. Men sen kanske jag inte sett så många snoppstift i mina dagar, så... Nej. Och sen har jag... Oh, gud, jag orkar. Nej, bye bye day, bitch. Nej, så det var ganska nice. Men om man ska säga 1-10 så får jag väl en 4, för jag älskar konsistensen. Jag är såhär mjuk och på läpparna, jag älskar färgen, men... hållbarhet och lätt att ta på. Ain't bitch. Så att det blir bara 4 av 10 tyvärr. Så att ja. Jag tycker ni alla borde gå in på eBay. Svåra, köp vad ni hittar. Man vet aldrig ibland hitta saker man älskar. Och bra blir man som nu bara, what the fuck kan man hitta, så att. Jag är röd överallt. Mina fingrar och mina händer. La la. Och byta på den. Okej, jag vill ta det här. Gud. Lärdom. Byt inte på era läppstift. Det blir aldrig bra. Men gud, alltså fan, jag blir röd överallt. Fredrik, vad fan gör du i mitt liv? Gud, usch. Lilla kommentera här nere. Tycker jag här för promenera. Tycker jag här, tycker jag för att gå. Du vet, jag hörs och syns och känner.